då var det dags för lite Tiny Leaders. Hela det här avsnittet kommer vara helt på svenska. Däcktexten kommer vara på svenska och kommentarerna kommer vara på svenska. Lite ovant för mig, jag brukar prata engelska, men ja, så kan det gå. Kort och gott, schemat kommer att vara så här. Först tar vi ett litet intro med mig, Joakim Binkaby Heining. Efter detta blir det lite genomgång av metat, vilka Tiny Leaders-lekar som finns representerade under dagens turnering, hur det har gått tidigare och så vidare. Efter detta går vi till match 1, sen varvar vi med ett decktech, efter det kommer match 2, ett till decktech och så avslutar vi med match 3. Efter alla matcherna kommer vi att ta slutstandings, vilka lekar som gick bra, vilka som gick mindre bra, kanske någon liten kommentar från någon av spelarna vi får se. Och ja, det är så videon kommer att se ut. Så vi börjar helt enkelt med att kolla över vilka lekar som finns representerade i dagens turnering. I dagens turnering finns det alltså 8 stycken spelare och 7 olika commanders. Noterbart är att de som har gått bäst hittills har varit Anax och Sumede och Merieke Riberit. Och Merieke är inte representerad idag alls, och Anax och Sumede är visserligen representerad men av en annan spelare. Så om vi ska ta och kika in lite här på vad vi har då. Först upp så har vi Maga Traitor to Mortals. Det är alltså en monosvart lista. Listan är byggd som en klassisk monosvart. Det är edikter, det är kortövertag, det är mer removal, hand disruption. Det finns också möjlighet att generera väldigt mycket mana genom cavil coffers och länder, andra sorters länder, Vesuva och så vidare, för att spela Maga för väldigt mycket. Vidare har vi Tuk-Tuk the Explorer. Det är alltså en monoröd lista som är byggd kring just goblins. Finns en hel del spännande goblins i listan. Det finns även en T-Balt, The Fiend Blooded, en del removal, Lightning Bolt till exempel. Inget speciellt så. Det finns en del sack outlets för Tuk-Tuk givetvis, så att man får sin token. Vi har även 2 stycken Yasova-listor. Den ena spelar jag själv, och vi kommer prata mer om den i decktecket senare, så jag tänker inte säga så mycket mer om det. Det är en Yasova-lista helt enkelt. Och den andra Yasova-listan bygger lite mer på creatures och att på något sätt få tempo. Och när du väl har tempot så snor du någonting med Yasova och offrar den, förvandlar den till någonting annat eller på annat sätt mixtrar med den så att du får ut ännu mera value. Vi har även en Farrakia God of Affliction, så det är alltså en svartgrön lista. Farrakia själv är ju en gud, väldigt svår att få bort. I övrigt, väldigt mycket value creatures som man kan tänka sig. Det är Brain Maggots, det är Boon Satyrs. Väldigt mycket av enchantment creaturena finns med. En hel del removal. Och även en del sweepers. Vi kommer ner till Breamass. Monovit, lite mer Death and Taxes liknande. Mycket removal. Vitt har ju som bekant väldigt mycket. En Nevermore för att stoppa commanders. Lite Landpie, en Ghost Quarter, en Crouching Wastes. I övrigt som en White Winnie-lista bör vara. Sen har vi även en Chandra Fire of Kaladesh-lista. Inte riktigt lika aggressiv som monorött brukar vara, utan är tänkt att kunna gå lite mer late game och därav kunna spela brännspel som Stagger Shock till exempel för att få lite mer value.
och inte behöva gå all out. Vi har som bekant 25 liv i Tiny Leaders, så det är lite svårt att bränna ut någon. Sist men inte minst har vi Anax och Symmedelistan. Väldigt aggressiv, som Boros tenderar att vara. Det finns en del removal and act of treason för att slå igenom. Och andra brimstone volleys, lightning bolts och så vidare. Så det är de commandersen som är representerade i dagens turnering. Längst ner här hittar vi också en liten uträkning på hur färgerna är fördelade. Och vitt, blått och svart är minst representerat. Grönt är något mer representerat. Och rött krossar med att vara representerade i hela fem lekar. Vilket är lite ovanligt. I vanliga fall så representeras de flesta Tiny Leaders-lekar av någon form av svart general. Om man tittar till det stora hela vida världen så är det så. Så det är lite spännande också att så få spelar svart. Spännande meta, måste jag säga. Själv har jag ju då precis bytt lek. Jag har spelat med Reke Driberit. En slags kombokontroll med Thop the Founder, Sword of the Meek. Och nu kommer jag alltså att skifta lek till Yasova. Och ja, det finns en del kombo-element i den leken också. Inte helt komplett förstås. Byggde precis ihop där med korten jag hade hemma. Så kan det gå. Det är så jag tycker att det är roligt att spela i alla fall. Förutom dagens representerade lekar så kommer det även alltså att bli decktex mellan matcherna. Och första decktecket kommer att vara med August Vampiric Ninja Undin som pratar lite om den leken han har spelat hittills som är Anax och Symmede, alltså Boros Beatdown. Nu hög tid för att gå över till match nummer 1 och se vad vi hittar där. Ja, då var det dags för match nummer 1. På vänster sidan sitter Axel som spelar Farrica God of Affliction och på högra sidan sitter August Undin som spelar Chandra. August har vunnit tärningslaget och jag vill bara börja redan nu med att be om ursäkt för blänket på korten på nedre raden, men det är svårt att både spela och sköta kameran samtidigt. Så spelarna blandar upp och drar sina starthänder. August är för övrigt den som har gått näst bäst under turneringarna hittills, men har alltså nu valt att byta lek och testa Chandra istället för Anax och Symmede som han spelat hittills. Det här är Axels första Tiny Leaders turnering och Farrica känns som ett starkt val i meta. Färgerna är bra och det är inte allt för enkelt att bli av med en indestructible gud. Speciellt inte då den kan gå tillbaka till command zone. Vi har första playet för matchen och det är Mountain Go från August. Vi får se om Axel har något att komma med på sin första runda. Det ser ut som ett swamp in i Bone Splitter. Så bra equipment från Axel redan turn 1. Det är klart man hade föredragit att spela ett etterop först och sen spela Bone Splitter och equippa, men man kan inte alltid få allt. August går vidare in i Mountain och Shrine of Burning Rage. Ett av de allra bästa monoröda korten i hela spelet. Varje upkeep får den en counter och varje gång du spelar en röd spell får den en counter. Du kan sedan tappa den, betala 3 och offra den för att bränna någonting för så mycket skada som den har counters. Så väldigt starkt kort. Axel följer upp med ett forest. Så han har båda sina färger. Men verkar inte ha något att följa upp Bone Splitter med. Ajajaj. Det är inte vad man har råd med mot en röd aggressiv lista. Kika lite på hans lista här. Han har bland annat Seder Wayfinder, Brain Maggot som kanske har varit bra. August har inte världens bästa tvådrop heller. Det är en Abbot. Den triggar visserligen Shrine. Träffar han ett Mountain så är det ju givetvis Value Town. Vi får se. Det är tyvärr en Young Pyromancer. Inte vad August ville se där. Frågan är då om han har land att följa upp med. Nej, det har han inte.
Okej, då var det verkligen synd att missa där. Axel lägger sitt tredje land, vilket vi får anta betyder att han kan kasta någonting i sin hand. Sen Lires kostar ju som max 3. Han väljer att spela in sin commander Farrica från command zone och skeppa tillbaks turen. Han har ju inte allt för gott om tid, Axel. Vi får se hur detta utspelar sig. August har dragit sitt kort och funderar. Man kan tänka sig att ett tredje land är någonting som står högst på önskelistan här. Men in kommer Abbott, 2 skada i Axel. Varje skada är ju givetvis väldigt viktig när man har en Shrine of Burning Rage i spel. Men August passar turen utan att ha någon follow-up. Så inget tredje land för August än. Axel däremot har sitt tredje som dessutom är en till grön. Och en Brain Maggot kommer in i spel. Vi får anta att den resolvar. Frågan är om August har något svar på den medan abilityn är på stacken. Nej, han låter bara Axel se handen och den ser lagom laddad ut. Du har Sulfuric Vortex, Firebolt. Det där är den nya med som får en counter och bränner massa. Jag kommer inte ihåg vad den heter. Någonting Shaman. En Searing Blaze. Det är svårt att se. Det ser inte ut som att Brain Maggot kommer att få leva allt för länge om inte August så önskar. Se om vi kan hitta hans decklist här. Kortet som exilas är en Sulfuric Vortex. Bra val. Då Sulfuric Vortex också är bland de absolut bästa korten en monoröd-lista kan ha. Axel passar turen igen. Inget mer aggressivt. Inte ens en equip av Bone Splitter kan tänkas att han har någonting att hålla upp i manan för. Till exempel en Grizzly Salvage eller en Go for the Throat. Möjligen. Leken innehåller tyvärr bara 3 instant, så vi får se. Brain Maggot går åtminstone i graven. Tack vare Firebolt som triggar både Shrine och Abbot of Curl Keep. Så Vired instant eller Sorcerer nu genererar väldigt mycket skada. In kommer Abbott. Vi får se om Axel har den. Något. Nej, han tar sin skada och tappar upp. Nytt Forest. För övrigt så är ju Axels lek väldigt resistant mot kort som Blood Moon, Price of Progress med hela 18 basics. Så lär inte bli mycket skada där. 3 mana och en Crucifix Insight tror jag kortet kallas. Det är minst 3 länder. Det ser ut som en Dash Hopes, en Go for the Throat. Och om kortet under speglingen från lampan är ett creature så är det åtminstone någonting. Men det ser inte ut som det. Aj, aj, aj. Med 14 creatures i leken är det ganska oturligt att bricka. Framförallt oturligt är att Go for the Throat har gått i graven. Detta ger Axel väldigt få removals kvar som kan döda en Abbott. August drar sitt kort för rundan. Har han hittat sitt tredje mountain? Det ser ut som att han har gjort det. Detta låser ju upp Sulfuric Vortex, det låser upp Chandra, det låser upp 2 spells per runda och en hel del annat, så man får anta att August är rätt så nöjd med detta draget. Även om en röd lek sällan vill dra länder så känns det som att 3 är rätt så optimalt att jobba på. Man får väl också anse att Abbott gjorde sitt jobb som exilade Pyromancer eftersom August ändå inte ville ha den. Så ja, Abbott of Curl Keep. Ett kort som sett mycket spel i standard bland annat. På Grand Prix och så vidare. Det där är nog en Chandras Spitfire. Skulle jag tro. Jag kan tyvärr inte alla kort i hela världen. Men jag tror det är det. En 1-3 flying som om motståndaren tar non-combat damage får en fin power boost.
Shrinen jobbar på med är alldeles snart lethal. Om inte Axel kan göra någonting, jag ska kika igenom hans mainboard och se om det finns någonting där. Det ser inte ut att finnas någonting som kan ta bort den direkt, så nej, det ser inte ut som. Så det betyder att Axel definitivt har bråttom. Det enda jag kan hitta som skulle kunna vara något är en Bow of Nylea som skulle kunna ge honom några extra turer. Så att se vad han har på hand, men det ser ut att finnas fler basics. Det där är en Nyx någonting. Nyxborn Eidolon kanske. En 2-1 med Bestow. Men den är alltså just nu bara en 2-1. Kanske inte riktigt det som Axel önskade sig i det här läget av matchen. Då han ligger under på brädet, ligger under i liv. Och generellt har en stor press på sig i och med Shrine of Burning Rage. Men på min Bone Splitter och en rejäl blocker har vi fått åtminstone. Tyvärr vet vi ju om att August Hand har väldigt mycket brän. Så skulle han till exempel hitta ett till land här och trigga Landfall för Searing Blaze, så är det troligen det mest optimala han kan ha. Den skulle i så fall vara värd 8 damage plus en removal. Så det måste vara någonting som är lockande. Den delar ju extra mycket damage eftersom den triggar Spitfire, den triggar Prowess och den triggar Shrine of Burning Rage. Förutom att den själv gör massa damage. Kan faktiskt vara värt att spela den utan landfall. Men August väljer att svinga. Och det verkar som att Axel har tänkt att ta skadan. Nej, han funderar på en block. Men Spitfire flyger ut tyvärr. Så ska du blocka så får du bli Abbot of Carol Keep. Det känns som att i det här läget ja, det känns som att en block vore på sin plats. Vi får se om någonting händer här. Är det en post-block Searing Blaze? Då är det inte fullt optimalt. Det är en Searing Blaze, är det i vilket fall. Trigger Prowess, trigger Spitfire, dödar Nyxborn Eidolon och genererar en hel del skada ändå trots missad landfall. Jag får helt enkelt ta och kolla upp om det där skedde post-blocks eller inte för att kunna uppdatera life totals. Vi får se. Det vi dock vet som ett fakta är att Shrine of Burning Rage börjar bli väldigt farlig. 9 counters blir 10 i nästa upkeep. Med en Sulfuric Vortex på hand kan detta bli väldigt tufft för Axel att ta ner. Det faktum att han har spelat 3 eller 4 spells från sina 7 länder är inte bra. Det där är en Grim Guardian Constellation. Pingar eller drainar ett, jag minns inte exakt. Men ännu en hyfsad blocker. Vilket skulle kunna förklara oviljan att blocka rundan innan, då denna herre blockar betydligt bättre. Får se om vi har en extra follow-up. Det är en equip av Bone Splitter. Och har vi någonting mer? Nej, vi har en pass av rundan. Shrine går upp till 10 counters. Farligt, farligt. Vi får se, har August hittat ett fjärde land till att börja med? Överlag är Kalmar-metat väldigt
hatiskt mot kort som Blood Moon och Price of Progress. Det är inte bara Axel som har gott om basics, utan de flesta har faktiskt gott om basics. Med undantag möjligen av mig som spelar massa chockländer, fetchar och annat. Om man tar en snabb titt här så är det mycket swamps, mycket plains. De monofärgade läkarna generellt har ju givetvis mycket basics. Mountain nummer 4 i alla fall landar. Frågan är vart vi tar oss efter detta. August kan tänkas vara nöjd med att bara svinga in och låta shrinen avsluta gamet. Vi kan också tänka oss att han hamrar in en sulfuric vortex eller liknande. Vi får se vad som händer. Det ser ut som en attack endast med Spitfiren. Och Grim Guardian kan icke blocka den. Det går inte. Så vi får se. Det ser ut som en follow-up sulfuric vortex i second main. Och kan det vara en miss-trigger på shrinen? Ser ut som det. Ja, Axel tappar upp. Men sulfuric vortex dealar åtminstone 2 damage. Och en counter mindre på shrine kommer troligen inte... Ja, ah, där har vi den. Han har bara missat att ändra tärningen. Så 11 counters på Shrine of Burning Rage. Nu behöver Axel ha någonting stabilt för att hålla sig kvar i matchen. Kika igen på listan vad han skulle kunna tänkas ha. Night Howler skulle väl vara ganska bra. En Master of the Feast. Inte riktigt vad man önskar sig, men det där är från Origins och den heter Shadows of the Past. Frågan är om den är aktiv just nu. Det är den nog inte. Vad har vi i graven? Vi har en Brain Maggot, en Baleful Eidolon. Jag tror inte det finns tillräckligt med creatures i graven än. Och där har vi en hardcasted Night Howler. Då får vi nog veta hur många creatures det finns. Det finns 1, 2, 3. Okej. Okay. Så Shadows of the Past är inte aktiv än, men skulle kunna tänkas bli det snart. Det ser ut som att vi eventuellt har en attack. Ja, Grim Guardian vandrar in för 3 skada. Och jag tror inte August bryr sig speciellt, utan han kommer ta skadan. Vi har ju här med en Farrakia i spel som inte har gjort någonting än. Farrakia är inte världens bästa kombo med Shadows of the Past. Men Shadows of the Past är ändå ett bra kort. Där åker shrinen och en väldigt massa skada. 11 om jag inte såg helt fel. Plus en trigger på Shannon Spitfire. Räcker för att avsluta game 1. Så 1-0 till Chandra och August. Och vi återkommer alldeles strax med game nummer 2. Ja, tillbaka för game nummer 2 mellan Farrakia och Chandra. Chandra tog ner game 1. Och vi får se om lågan är stark eller om den svekfulla grönsvarta guden kan tänkas skärpa till sig och leverera. Jag tittar sideboardmässigt så har tyvärr Farrakia-leken ingen gedigen sideboard. Den ser ut att vara ihopplockad i sista minuten. Möjligen Feral Invocation skulle kunna vara någonting. Men här har vi turn 1 Slitherhead. Gamla scavenge-grejen. Jag tror åtminstone den slider här. Vi hoppas att det är det i alla fall. En långsammare start från August som spelar Gitu Encampment. Se vad August har i brädan. Han har en Relic of Progenitor som skulle kunna ta in. En Pything Needle, inte så dum. Chaos Warp för Farrakia kan man tänka sig.
Möjligen Skullcrack, Anger of the Gods. Beror lite på vad han förutsätter att Axel plockar in. Men det är Axel som har initiativet detta game, åtminstone. In kommer ett grönt kort som jag inte känner igen, tyvärr. Jag antar att det är en enchantment, så Strength of the Fallen skulle det kunna vara. Om jag kikar i hans lista. August kontrar med ett Mountain. Och har turn 2 Kiln Fiend. Där har vi en beater. Låt oss se vad Axel kan tänkas ha för reprimand på det. Ett Swamp åtminstone. Och man får anta att han har en del spells som han kan spela. Seer, Ordeal of Nydnia. Som skulle kunna vara spela. Ja, Ordeal of Nydnia. Så Slitherhead blir stor. Vi får en counter på Slitherhead. Och vi antar att Kilnfiend inte kymplockar i detta läge. Strength from the Fallen hette enchantmenten. Ja, och det är alltså Constellation. Den ger +X+X, där X är antalet creatures i din graveyard. Så ger inte speciellt mycket just nu, men ja. August har dock en Arc Trail. 2 i Slitherhead, 1 i Axel, trigger även på Kilnfiend, så en snudd på optimal spel att ha i detta läge. Den klassiska 2 för 1 plus en väldigt massa skada är ingenting man vill ge den röda leken om man kan undvika det. Axel är dock inte förlorad än, utan har en del tid på sig att göra något, men först och främst måste Kilnfiend stoppas för att Axel ska ha en chans. Det är en ny Grim Guardian, så en 1-4. Det kommer att hålla Kilnfiend borta, såvida August inte råkar ha en instant eller sorcery. Tyvärr betyder ju detta också att skulle han ha det, blir det inte ens en trade, utan Kilnfiend kommer att käka upp Grim Guardian. Men vi vet inte innehållet i August hand. Det skulle kunna vara en hel del creatures. Verkar som att vi har en scavenge också, vilket nu skulle göra Grim Guardian till en 2-5 och den ideala blocken för Kilnfiend. Så bra spelat av Axel där. Låt oss se vad August kan följa upp med. En liten poke på sina kort där för att försäkra sig om att de är kvar, kanske, vem vet. Mountain nummer 3, totalt land nummer 4. In kommer Chandra. Spännande. Chandra som alltså är en i princip en dyr Goblin Fireslinger till som flippar. Men Kilnfiend kommer inte in, så ingen trade eller liknande nu. Och Axel har hittat en Mana Confluence. Kanske inte landet du vill ha just i denna matchup. Men det gör hon också grön nummer 2, vilket givetvis är viktigt. Noterbart nu är också att det finns ju inga creatures kvar i graveyarden eftersom Slitherhead är exilad. Så Strength from the Fallen är återigen inte den bästa spellen man kan tänka sig. Det ser ut som att Axel åtminstone har spells att spela, vilket är trevligt. In kommer Farrakia. Triggar Constellation, men det gör inte jättemycket. Det tar ett liv från August. Och det var hela rundan. Just nu är Devotion på 4. Så Farrakia är inte riktigt creature
fixerad än, men det kommer väl så småningom. Vi får se vad August kan hitta på sin runda. Han har gott om mana, en aktiv Chandra och en Kin Fiend. Det får man tänka sig är bra. In kommer Chandra. Nej, en ping från Chandra. Då får vi se om August kan spela två spells. In kommer en Chandra Spitfire, vilket han tappar Chandra igen. Vi får se, har han en Bolt eller en Chain Lightning eller liknande, så kan han potentiellt döda Grim Guardian genom att flippa Chandra och aktivera dess Bränn Ability. Vi får se vad som ligger på lut här. Man får anta att det finns någonting. Annars så kan jag tänka mig att August runda härmed skulle kunna vara slut. Nej, en ping till, så vi kan misstänka en spell. Vi får se vad det är. En röd. In kommer Chain Lightning. Ja. Grim Guardian har nu alltså tre skada. Chandra kommer att tappa upp. August förklarar här hur alla interaktioner går till. Och att Chain Lightning skulle kunna gå att studsa, men Axel har tyvärr inte så mycket röd mana. Så Chandra tappar upp, pingar tredje gången får vi anta. Ja, yeah. Och då får vi även en flip. Så en big turn för August här. Chandra flippar till sin planeswalker-form och vi får se vad han väljer att göra. Men ja, Grim Guardian verkar ha bitit i gräset tack vare Chandras 2 damage ability. Kin Fiend har även triggat en gång och har fritt fram att smyga in för 4 skada. Så en fantastisk turn från August här som utvecklar sitt bräde, går in för en massa skada, flippar Chandra och dödar Axels enda blocker. Vi får se dock vad Axel kan svara med på sin runda. Jag ser en Boonsader, en Predatory Ooze. Och det kan ha varit en Crucifix Insight också. Tar ett för att generera de tre gröna som behövs för Predatory Ooze. Har vi någonting mer? En Go for the Throat eller liknande hade ju varit att föredra här. Men det verkar inte vara någonting i Sorcery Speed i alla fall, så vi får se vad som väntar August när han tappar upp och tar sin tur. Perturus är ju indestructible, så det skulle kunna presentera ett problem för August. Chandra går upp, vilket även triggar Chandra Spitfires plus 3 ability. Inte illa alls faktiskt. Jag tror åtminstone är plus 3. Jag ska ta en kik här lite snabbt. Chandra Spitfire är ju inte ett kort man ser varje dag. Jo, plus 3 plus någon får den och blir således en 4-3 flyer. Så potentiellt massor av skada även denna turn för August och Chandra. Så här ser vi också ett bevis på att röda magiker behöver tänka. Det är inte bara att kasta spells. 4 mana. Vi ser en Banefire för 3 i Axel, som även den triggar Spitfire och Kin Fiend. Spitfire ger sig in för en massa skada och Axel har inget svar och vi har 2-0 till August och Chandra. Och detta avslutar alltså match nummer 1 och jag tackar för att ni har tittat och vi går vidare i videon med ett decktech. Ja, så kan man också vinna en match genom att bränna för väldigt, väldigt mycket skada. Chandra tar alltså ner Farrakia
den svartgröna guden. Och vi ska inte uppehålla oss allt för länge i mellansnacket, utan vi går raskt över till det första decktäcket, som kommer vara August Vampiric Ninja Undine, som pratar om sin förra succélek Anax och Symede, som han gått väldigt starkt med de senaste två turneringarna. Så vi hoppar över dit direkt och ser vad August har att säga. Okej, då kör vi ett decktäck med August Vampiric Ninja Undine. Välkommen! Tjena, tjena. Tack så mycket. Vad spelar du för commander idag? Jag har hittills i Tiny Leader spelat Anax och Symede från Theros. Skulle du klassificera din commander som en combo, kontroll eller aggro-general? Ja, det är ju solklart combo. Nej, men seriöst, det är ju självklart en jätteaggressiv general. En av de mest aggressiva jag har hittat i formatet. Om du får betygsätta Anax och Symede i egenskap av commander enbart från 1 till 5, var ungefär landar din commander? Stark 3, möjligen en 4 där någonstans. Och hur stark lek genererar Anax och Symede? Jag tänker, är det en synergibaserad lek? Är det bara good stuff? Var landar vi på skalan? Jag skulle säga att det är väldigt långt borta från good stuff. Det blir en synergibaserad agrolek i och med Anax och Symedes heroic ability, som öppnar för en hel del synergigodis. Vi landar ju färgerna rött och vitt uppenbarligen, och framförallt så består ju din lek av creatures. Om vi går in på creaturesna lite och kollar vad rött och vitt skänker i form av bra kort, alltså verkligen payoff-kort. Vilka kort skulle du vilja lyfta som starkast i färgerna och i leken? Ja, om vi börjar med vitt då, så har vi ju en riktig stjärna här. Vi har Mentorn. Ett kort som jag tidigare själv inte hade spelat innan jag började med Tiny Leaders, men som är otroligt starkt. I och med generalens heroic ability så har ju jag en del rebound-kort. Och de skiner ju verkligen tillsammans med Mentorn, kan vinna matchen helt på egen hand. Man får ju tänka sig att ett kort som ser frekvensspel i Vintage Challenge skulle kunna vara bra i Tiny Leaders, definitivt. Ja, det känns otroligt. Vad mer får vi i vitt som du skulle vilja lyfta bland creatures? Ja, legacy-spelare kanske känner igen Stoneforge Mystic. Givetvis ett riktigt starkt kort. Då kan man hämta något av de två svärden som jag har valt att inkludera i min lek, vilket ganska ofta resulterar i en vinst. Battle Skull blir du inte, för Converted Mana Cost 5 duger inte i formatet. Men svärden är fortfarande svärd, brutna mer eller mindre. Ja. Om vi går vidare till rött då bland creaturesna, vad finns det där du skulle vilja lyfta? Det finns ju några riktigt trevliga varelser i rött. När vi talar om synergier har vi ju till exempel Pyromancer, som är ett riktigt, riktigt bra kort, med eller utan rebound. Att bara spela spells, få lite extra gubbar, som i sin tur man kan pumpa med generalens ability, är ju väldigt starkt. Bästa kompis med Monster Mentorn, helt klart. Ja. De är väldigt snarlika korten faktiskt. Utan tvekan. Finns det något mer att du skulle vilja lyfta på djursidan? Jag skulle ju kunna lyfta den här killen. Ett kort som mest har sett spel i Pauper, men som jag tycker fungerar lika bra i Tiny Leaders. Nästintill i alla fall. Kilnfiend. En kille som kan dela ut otroligt mycket skada på kort tid och supporta någon slags Voltron-plan snarare än Hordplanen, som är lite mer lekens vanliga läge. Bra. Finns det något bland creaturesna du har varit missnöjd med hittills? Så som jag vet så har du spelat leken i två turneringar hittills till bra resultat. Är det något kort du skulle vilja kutta eller ändra? Ja, inför nästa turnering så kommer helt klart den här killen åka. Hallowed Spirit Keeper från senaste Commander. En dude som ser jävligt bra ut på pappret, men han har aldrig gjort det jag vill. Som bäst har jag fått en spirit, vilket helt enkelt är för svagt. Överlag verkar han kanske inte passa in i planen, så det kan nog vara vettigt. Vad har du tänkt att ersätta han med? Jag har tänkt att testa Abbotten från Magic Origins. Ett aggressivt tvådropp. Bra såväl tidigt som sent. När vi ändå är inne på Origins, är det några kort därifrån du känner platsar i Tiny Leaders?
Jag vet att många har pratat om till exempel Planeswalkerna. Är det någonting du har snappat upp också? Ja, det kan man säga. Den här killen fick ju omedelbart en plats i min lek. Gideon, eller Kaifion då, som han heter i varelseform. En Savannah Lions med en äcklig massa upsides. Givet val för en aggressiv boroslista, såklart. Kommer väl även funka bra som commander i sig, kan jag tänka mig så småningom. Ja, mest roligt. Finns det något mer från Origins du har tittat på till denna leken eller till snarlika listor? Jag tycker det finns ganska mycket kort generellt sett i Origins som känns som att de platsar. Till exempel Bärsärken i rött tycker jag känns ganska Tiny Leaders-värdig. Jag minns inte vad hon heter just nu. Den med Renown som chockar när man... Ja, precis. Exakt. Det finns mycket sånt smått och gott som jag tror kommer vara bra i Tiny Leaders. Utöver de fem Transform-killarna. Om vi går vidare till dina Instants och Sorcerers då, vi har klumpat ihop dem lite. Ja, de ligger här i en stor bunt. Vi har redan hört en del om synergi och rebound och liknande. Finns det några av de spelsen du skulle vilja visa upp specifikt? Ja, absolut. Absolut. Vi har några riktigt fina kort här. Vi har till exempel Stagger Shock. Och för er som inte var med då, så är det helt enkelt en chock med rebound som kommer tillbaka. Otroligt starkt med Pyromancer Mentor. Du kan till och med chocka Anax och Symmede i och med att de pumpar sig själva på toughness med sin ability. Det är också ett sällsynt en sällsynt form av kortövertag för de här färgerna som generellt inte finns. Det finns ju i rött har oftast lite random drag, discard och sånt, men överlag finns ju inget kortövertag, så det kanske också är en bra anledning till att spela Rebound. Ja, absolut. Det är även anledningen till att jag har planerat att testa Abbotten i leken, är att försöka generera någon form av kortövertag. Även om man säkerligen hamnar efter ändå. Troligen, men i alla fall. Vad finns det mer då bland spelsen som du vill visa upp för oss, som kanske inte är allt för självklart? Jag såg en Lightning Bolt innan, det tror jag de flesta har koll på. Men... Ja, givetvis. Vi har boltar, vi har ju även Helix givetvis. Lite annat removal, Plog, Missile Mortars. Men vi har lite specialare här som folk kanske inte är vana vid att se. Vi har till exempel Reckless Charge. Det är en sorcery för en röd mana som ger +3/+0 och haste till en varelse. Som även kan flashbackas för 3 mana. Förstås väldigt bra tillsammans med commandern och med leken i allmänhet. Såg senast Print Vintage Masters tror jag på Magic Online. Ja, den kan ha fått lite mer publicitet via Vintage Masters, det stämmer nog. Finns det, om du fick välja ett kort av alla kort i leken, vilket skulle du säga hör mest till din lek och minst, kan, alltså har minst chans att nå en annan lek? Jag menar Lightning Bolt är universellt bra, men finns det något kort i just din lek som du tror bara platsar där och kanske ingen annanstans? Rebound-spelsen känns ganska kalla utanför min valda commander, måste jag säga. Jag kan inte riktigt se att de platsar i någon annan lek. Så det är väl framförallt det. Har vi några övriga spel som vi borde prata om innan vi gör oss på manabasen? För även en tvåfärgad lek har ju mycket utrymme i det här formatet att ja. Fixa med mana. Vad har vi mer för spel? Är det någon mer vi borde prata om? Vi har någon till sådär som vi borde lyfta fram. Ett kort som är generellt sett väldigt underskattat, inte bara i Tiny Leaders. Goblin Assault. Jag är otroligt nöjd med det här kortet. Det gör egentligen allting man vill. Den ser till att du har gubbar på brädet. Och det är ett kort som de flesta lekar har väldigt svårt att hantera. Så Goblin Assault. Ett av de första korten jag spelar med Modern. Gillar det också. Ja. Vad har vi bland manabasen då? Är det något specifikt? Det är mycket basics förstås. Men vad är det för utility länder och annat som vi bör prata om? Vi har 9 basics. Mycket för att inte bli screwad av Blood Moon, Back to Basics och sånt där bös. Wasteland som är legalt faktiskt. Precis. Men vi har en bunt jewels helt enkelt. Vi har Plateau. Command Tower är givetvis ganska bra i formatet. Även i tvåfärgad leker givetvis. Det är ett otappat jewel med ingen... Ingen drawback. Nej. Vi har en drös andra jewels. Men på utility-sidan så har vi...
Tech Edge, vi äger inget Wasteland än så länge. Vi får se om chefen vill ge mig en löneökning, så ska vi skaffa ett. Men vi har ett land som vi måste prata om. Slayer Stronghold. Ett väldigt, väldigt bra kort i Tiny Leaders. Jag har till och med spelat det här kortet i Modern med gott resultat. Utöver Amulet Bloom-lekarna då får vi väl notera, för de spelar ju även kortet. Ja. I en mer kombo-inriktad miljö då. Sant. Jag har spelat det i Aggro då, syftar jag på specifikt. Och det är alltså ett land som tappas för 2 mana, ger +2/+0 och haste och vigilance till en kille. Vilket gör att drag som sent i spelet hade kunnat vara ganska sura kan istället bli riktigt aggressiva och ge value. Du kan till exempel i top deck mode dra en, vi säger Mother of Runes och gå aggro. Eller bara ge den haste för att tappa och ge protection. Ja, det är med. Komma igenom en stor kille. Precis. Avslutningsvis då, 2 grejer. Hur bra tycker du leken har fungerat i de turneringar du har spelat? Ja, jag måste säga att leken har fungerat väldigt bra. På 2 turneringar och ett antal casual matcher så har jag förlorat en gång. Spelat en oavgjord, vunnit resten, så det måste ju ändå ses som väldigt bra. Och avslutningsvis då, in i framtiden nu när Ten Leaders växer väldigt snabbt, många nya commanders kommer upp och folk fattar tycker för formatet. Är det här en lek som kommer stå sig? Är det någonting man kan bygga ihop idag och räkna med att kunna spela om ett halvår? Eller vad tror du leken ligger i framtiden? Alltså, väldigt sannolikt kommer den här leken hålla. Jag har inga planer på att plocka isär den. Alltså, kort som Mentor, Stoneforge, figur, Lightning Bolt, de kommer inte bara sluta vara bra, utan de kommer vara lika bra om ett halvår eller 2 år för den delen. Det tror jag. Då tackar vi August för detta decktech och ger oss vidare in till nästa match. Tack, tack! Ja, vi tackar August för decktechet och tuffar vidare mot den andra matchen som kommer vara mellan Fredrik som spelar Maga, Traitor to Mortals, och återigen August som sitter kvar vid vinnarbordet. Så vi har alltså monosvart mot monorött i match nummer 2, så låt oss gå över dit. Ja, då var vi framme vid den andra matchen mellan Fredrik och August. Fredrik har mullat ner till 6 kort och öppnar med en turn 1 dotsies. Fredrik och August är ju vänner och Fredrik vet mycket väl vad August spelar, men man kan ju inte låta bli att spela thoughtsies även att man vet att man spelar mot Burn. August, han ser okej ut. Tidigt hot, en brännspel, Sulfuric Vortex. Man keepar nog nästan alltid en sån hand. Tyvärr ryker ju nu Sulfuric Vortex, men jag tror inte August är allt för ledsen i alla fall. Ser ut som att han hittat någonting som inte var ett mountain. Det är landet Flamekin Village. Inget han hade behövt spela ut turn 1, men väljer att göra så i alla fall. Fredrik har bara Swamp Go för sin runda, medan August tappar upp och droppar någonting. Han verkar lite osäker. Killfiend, som Fredrik redan visste om. Fredrik har inget svar på detta utan tar sin tur, lägger ett Swamp och spelar en kickad Gatekeeper, så August får tyvärr sacka sin Killfiend. Gatekeeper är ett av de största korten i monosvart och en stor anledning till att spela färgen. En Searing Blaze med Landfall tar dock hand om denne och August har ingen uppföljning på det utan passar turen tillbaka till Fredrik. Vi får nog anta att detta kommer bli rätt så snabba games. 2 relativt aggressiva lekar som inte kan låta bli att göra massor av skada. Fredrik har dock inget play på 4. Aj, aj, aj. Då kan vi tänka oss att han sitter med removal, dyra X-spells eller mer länder, tyvärr. Inte alls vad du önskar dig mot en röd lek. In kommer Sandra från command zone första gången det här gamet.
Mountain är nummer 3 också, som vi visste om från Fredriks Thoughtseize. Nu däremot kommer den Gets Verdict, så en skala i August och Away Chandra Goes. Vi får se om Fredrik kan hålla upp i detta. Ett hot vore ju onekligen något han vore intresserad av. Men han har bara ännu ett land och passar tillbaka turen. För att vara två aggressiva lekar händer det inte mycket. Fredrik passar tillbaka till turen. Vi får anta att även detta är något August är nöjd med. En magmajäkt i slutet av rundan. Troligen mest för Scry-effekten får vi väl gissa. Det här är ju inte ett läge i matchen där August vill fortsätta dra länder, utan nu vill han hitta mer gas, och då kan man lätt offra en brännspel för att sortera bort lite onödiga kort. August verkar nöjd med sin Scry, tar sin runda. Han har ju även Flamekin Village som kan ge haste. Gito Encampment har vi också. Så vi har 5 swamps för Fredrik och lite blandat mountains och non-basics för August. Vi får se vad han kan hitta på här. Chandra kan ju tyvärr inte komma in eftersom Gito Encampment kommer in tappat. Han passar turen och Fredrik tar återigen ett swamp. Dock så är ju swamp inte det sämsta Fredrik kan dra, då han har både Maga och kort som Exanguate och Profane Command och liknande. Och på tal om det har vi Maga, Traitor to Mortals för 3, så 3 damage i August. Men som svar på tal har han även en Incinerate, så det blir ingen damage alls där tyvärr. Låt oss se vad August kan hitta på härnäst. Det kortet som Fredrik definitivt letar efter är ju Cabal Coffers för att kunna generera enorma mängder mana. Gito Encampment animerad och in för 2. Det här är ju det farliga med röda lekar, att varje skada räknas. En Grim Lava Monster, inte helt fel heller. Och en skeppning av rundan ser det ut som. Förräkade att en Herald of Torment har som sagt en Exanguate. Så även ut som att han har Vesuva, vilket han givetvis vill kopiera Cabal Coffers med om det går. Frågan är om han inte är tvungen att spela Herald of Torment här och hoppas på att den kan göra något. En Drowning Sorrow öppnar han i alla fall med. Samt tar han och Grim Lavamansen och en Scry som snabbt går till botten. Rimligen att anta att det kan vara ett swamp. Kommer Heralden ut? Det ser ut så. Herald of Torment. 3-3 flyer för 3 med en liten drawback. August tappar upp igen. 5 mana nu. Kan spela om Chandra om han önskar. Frågan är om han inte låter Heralden vara kvar i spel så länge han kan. Nej, en Missing Mortar stannar om den, och det förklarar också varför han gör det nu. Gito Encampment får även svinga in för 2. Och Fredrik går sakta men säkert ner mot 0. Låt oss se vad han hittar här. Var det en Cabal Coffers man tror? Är det svårt att se? Eller var det bara ett swamp? Det var bara ett swamp, tyvärr. Så Maga kan komma in igen för 2 om Fredrik skulle vilja det. Han kan också spela Exanguate för 5. Inte helt överens med tanken att bara passa turen här. Han möter trots allt en röd lek. 5 mana, Chandra är tillbaks i spel. August utnyttjar manan varje runda, vilket brukar vara ett bra recept för vinst. Medan Fredrik har hittat ännu ett swamp. Och här kommer Maga för 3.
Och nu får August helt enkelt ta skalan. Men detta lämnar också Chandra i spel, vilket vi har sett innan att August enkelt kan flippa. Så ping från Chandra. Och med 5 mana så ska det inte vara allt för svårt att generera 2 stycken röda spells här. 3 mana och det är shamanen. Jag minns dock inte vad den heter. Den heter Skavklan Mauler. Så det är killen som pingar 2 varje gång mot sådana spel, non-creature spell, om den har sin +1/+1 counter på sig. Så en spel till och Chandra kan flippa. Vi får anta att detta är fallet då hon har pingat andra gången här. En Chain Lightning tar hand om Maga, flippar Chandra, Skavklan, Skavklan Mauler kan det inte vara. Det måste vara en felstavning här i mina papper. Skavklan Mauler är någonting helt annat. Vi ska se vad den heter på riktigt. Skavklan Berserker heter den. Så var det. Ja, 2-2 Haste, Renown. Och när den är Renownad gör den massor av skada. Chandra träffar brädet. Så nu har August en väldigt bra position att avsluta matchen. Ser ut som Fredrik drog en Sign in Blood. Kanske inte vad du vill ha, räkna mana för Exangreate, gissar vi. Men Exangreate, i detta läge köper han ju bara en extra runda. Det tar honom inte direkt någonstans, tyvärr. Vesuva kommer in, kopierar ett Swamp och Exangreate spelas för 7. Eller var 1, 2, 3, 4, 5, 6. Det kan nog bara ha varit för 6. Men Fredrik tar även 2 liv från Skavklan Berserker. Så över till August igen och låt oss se om han kan avsluta matchen den här rundan. Det är inte helt otänkbart att han kan det. På brädet har han redan 7 skada. Så kan han plocka fram någonting relativt stort så kan han avsluta matchen här. Ball Lightning räknas helt klart till någonting större. Så det är 9 damage i combat plus 2 från Chandra. Jag ska se om de har så att de har life totals korrekt. Ball Lightning och Arc Trail kommer att avsluta matchen och vi har 1-0 till Chandra och August mot Fredrik som spelar monosvart. Game nummer 2 då mellan Fredrik och August. August är upp en match med sin röda Chandra-lek. Så Fredrik kommer vara on the play igen. Dock mullade han ju match nummer 1, så vi får se om han kan keepa 7 den här gången och kanske erbjuda lite mer motstånd. Vad ser vi? En Pithing Needle. I August hand ser vi en Incinerate, en Searing Blood. Men det verkar som båda har keepat. Och vi har en Turn 1 Swamp Go från Fredrik. August svarar med Mountain Go. Swamp nummer 2. Har Fredrik något att följa upp detta med? Så man kan ha en Innocent Blood bland annat. Han verkar något osäker på om han ska
spela sina spells eller hålla på dem. Man kan tänka sig att han vill hålla Pythian Needle till efter August har spelat ut Chandra och därefter nåla den för maximal profit. Ja, Fredrik passar turen. Han vill inte spela ut någonting just nu. Så vi får se vad August kan hitta på. Två mana, Killfiend. Rätt så bra turn två. Fredrik ser även en Master of the Feast. And go for the throat. Ta hand om Killfiend end of turn. Då får vi se vad Fredrik kan hitta på. Tre mana, är det Master? Ja, Master of the Feast. Bland det mest aggressiva du kan hitta på i detta format. Dock är du inte jättesugen på att ge monorött en massa kort. August har hittat sitt tredje mountain och in kommer Guttersnipe. Inte så dumt att ha i detta läge när man får dra extra kort med Master of the Feast. Så August passar turen och i upkeep får han dra ett extra kort. Medan Fredrik kommer att få svinga in för fem i luften som det ser ut som just nu. Japp, in för två, eller in för fem, ursäkta. Och en Urborg, vilket är rätt spännande att man spelar en monosvart lek, men den fyller faktiskt väldigt många funktioner. En Painseer är uppföljaren från Fredrik. Samt en Pythian Needle som namnger Chandra. Och här är det också viktigt att man vilken sida man namnger, om man vill namnge framsidan eller baksidan. Förslagsvis så namnger man framsidan för att hindra en flip. Vilket är precis det Fredrik har gjort. August har hittat land nummer 4. Låt oss se vad han kan följa upp med här. Han verkar passa turen och svara på master-triggen med Searing Blood. Okej. Okay. Det räcker inte, så vi får anta att han har en till spell. Och han tar även triggen från Guttersnipe, viktigt och komma ihåg. Vi ser även en Incinerate som avslutar Master of the Feast. Så 4 skada i Fredrik plus 3 skada från Searing Blood. Master of the Feast går ner och August får även dra sitt kort. Så bra användning av resurserna där, får vi väl ändå säga. Även om man kan tänka sig att det är väldigt lockande att låta Master of the Feast vara kvar i spel. Så vad måste Fredrik göra nu? Gärna ta sig in med Painseer för att få börja dra extra kort. För visst, man vill inte förlora liv, men Endgeth's Verdict rensar vägen och Painseer har fritt fram att ge sig in för 2 skada. Om Monosvart ska vinna denna matchupen så behöver de ett kraftigt kortövertag. Så in med Painseer. Och sen en pass av turen efter att ha tappat lite mana. Vi vet inte vad det berodde på, men Fredrik kan ha någon spel som han vill spela vid ett annat tillfälle. August verkar ha mountain nummer 5. Inte riktigt drömmen för den monoröda leken att landa sina 5 första landdrops. Men han har ju å andra sidan dragit extra kort med Master of the Feast, så kanske inte helt fel ändå. En Magmajet tar hand om Painseer, vilket även ger August möjligheten att scrya 2. Trots att matchen har pågått i många runder känns det som att det är August som har övertaget. Han har fler kort, mer mana. Och in kommer Greyogre.
kan man på något sätt pumpa Chandra så skulle man kunna flippa henne ändå via combat. Så det är inte helt osannolikt att August har någonting som kan göra det. Det kan vi ju faktiskt titta efter nu direkt. Det ser faktiskt inte ut som att det finns något sånt i leken. Så Chandra kommer inte att kunna flippa på något sätt. Så inga reckless charge eller liknande. Men Innocent Blood spelas, så det kommer inte spela någon större roll. In kommer en morph. Fredrik har återigen bara passat turen utan att ha lagt sitt femte land. Har August någonting mer att följa upp med? Japp, mountain nummer 6. Och en pass av turen. Låt oss hoppas att Fredrik har dragit någonting stabilt här, för det behöver han. En mind shatter för 2 ser det ut som. Så Fredrik väljer 2 kort på random och han träffar Exquisite Firecraft och Stagger Shock. Det får vi nog ändå anse vara ganska bra träffar. Jag vet inte vad som är kvar av just hand, men det kan ju inte vara så mycket bättre än vad Fredrik tvingar honom att diskarda. Så den där mind shattern gör faktiskt att matchen har nått någon form av jämvikt. Det ser ut som att vi har en unmorph och det är en Ire Shaman som funkar lite som Abbot of Carol Keep. Så Exiler-kortet är Abbot of Carol Keep. Ja, det kan man ju kalla en bra kedja. Abbot kommer in från Exile och exilar Valakut. Så maximal utdelning där för August som nu har en aktiv Valakut. 2 bra hot på brädet samt 2 kort på handen som vi inte vet riktigt vad det är just nu. Verkar som att vi får se ett av dem. Oj, en slammad Ball Lightning. Så det är 9 skada som kommer Fredriks väg här. Aj, aj, aj. Fredrik faller ner på ett relativt lågt life total. Nu behöver han hitta någonting stabilt för att vinna. 3 mana. Drowning Sorrow. Det var helt klart vad han behövde för att ha en chans här. Scryen visar. Här får vi aldrig se. Han får dock inte dra det. Så det verkar som att kortet ska vara kvar på toppen. Eller så är vi inte färdiga med Scryen än. Det verkar som att, ja, kortet går till botten efter långtidstänkande. Då får vi anta att det var någonting hyfsat bra men inte tillräckligt bra för att vända matchen. Har vi ett land drop? Fredrik är djupt inne i tanken, men från en månad, jo, vi har någonting. En unearth. Jag förstår, det var därför han funderade på om han ville ta upp Master of the Feast eller Painseer. Han går med Painseer och ett förståeligt val när man ligger på ett lågt life total mot en röd lek. Men frågan är om Painseer själv är stark nog att vända matchen. Det beror givetvis på vad som finns på August hand. Det verkar inte finnas ett mountain i alla fall, för det hade ju slammats. 3 mana. Chandra kostar visst 5 mana, ja, precis. Så Grey Ogre igen då. Har vi någon follow-up?
En suspended rift bolt. Okej, okay, då ser det ut som att Painseer kommer att bita i gräset nästa turn, om inte annat. Så kvar på handen har Fredrik nu två kort och vi ser inte vilka det är tyvärr. En duress, ja, och en chain lightning. Aj, aj, aj. Aj, den skulle August ha spelat ut. Men det är förståeligt att hålla den på handen med när den inte är lethal eller har ett bra target. Men nu åkte den i graven, så nu får vi inget value från den. In kommer Painseer, August tar med glädjeskalan. Och Fredriks sista kort är Packrat. Inte fantastiskt bra i detta läge. Hade varit bättre turn 2, givetvis. In kommer Riftbolt. Vart går vi? Vi verkar gå i Packrat. Packrat down. August får dra för rundan. Och vad hittar vi? Ingenting just nu. Chandra går in för 2. Nu behöver Fredrik träffa någonting spektakulärt för att vinna. Ett stort problem är att många av korten han skulle kunna dra som genererar fler kort. Aj, han revealar en Herald of Torment till Painseer. Inte kortet du vill ha när du ligger på väldigt lite liv. Många av korten han skulle kunna dra skadar ju han själv om han vill dra fler kort, så... Detta betyder alltså att Painseer plus ett Mountain till exempel skulle kunna vara snudd på lethal. Painseer kommer in. Spelar han också ut Herald of Torment så är ju ett Mountain lethal redan nu. Men Maga, Traitor to Mortals, kom in för 1. Och var ingen respons, så vi får anta att matchen inte är riktigt över än. Vi får se vad August har hittat. Det är svårt att tänka sig någonting som inte avgör matchen här. För länder gör det. Ett Mountain gör det. Vilken brännspel som helst gör det. Price of Progress, Skullcrack räcker gott och väl. Det ser ut som att om inte Fredrik har någonting på handen. Nej, det har han inte. 2-0 till August. Puh, vilken spännande match. Gratulerar August som nu avancerar till finalen. Där han kommer att kämpa mot en av de två Yasova-lekarna. Vi kommer dock att bege oss vidare till ett deckdeck först. Där jag själv pratar lite om den leken som jag spelar i dagens turnering. Så över till deckdeck 2 med Yasova Dragonclaw. Välkomna till det andra decktecket, denna Tiny Leaders turnering. Jag heter Binkeby och jag kommer att göra decktecket på den lek som jag kommer att spela i dagens turnering. Hittills har jag spelat med Rieke Riberit, men nu har jag alltså bytt till Yasova Dragonclaw. Planen var att spela Anna Fensa, men jag tyckte inte riktigt leken stämde för mig, så jag bytte nu i sista minuten och spelade därför Rugg eller Temur, vilket man nu föredrar. Jag tänker börja med att säga också att det finns många listor med Yasova Dragonclaw som går att hitta på nätet eller kolla på YouTube eller vad det nu må vara. Och många av dem bygger helt kring Yasovas threat and ability. Genom att spela olika sacrifice outlets och komplettera med mer threaten effekter som harness by force och faktiska threaten och så vidare. Och det är inte riktigt min melodi när man bygger lekar, utan jag har synergier i listan, men inte något som riktigt går att matcha till till de lekarna. Så det är helt enkelt en lek som inte bygger så mycket kring generalens ability. Generalen är mer en
ett bra creature i en lek med andra bra creatures och andra bra effekter. Så för att börja med creaturesen så har vi Birds of Paradise och en Janowar Elves. Det är våra ettdrops. Producera mana, låt oss skippa en runda. Birds fixar även färg, så ganska enkla val där. Man vill gärna ha någonting att göra turn 1, så eftersom formatet generellt sett är ganska snabbt så känns det vettigt. Om vi går vidare till två dropsen här så har vi Scavenging Ooze, så vi kan få in en lite bättre bild. Scavenging Ooze, Tarmogoyf, Snapcaster Mage och Young Pyromancer. Ett par av spelets absolut bästa två drops helt enkelt. Ooze, bra aggressiv kille. Hosar gravstrategier. Allmänt bra. Alesha, Who Smiles at Death till exempel, är en matchup där Scavenging Ooze är bra. Goyf för Goyf, Snapcaster, återköper dina bästa spells. Och Young Pyromancer är till för att få leken att kunna gå på bredden istället för med enskilda starka hot som inte alltid funkar. Om man möter dem med mycket spot removal så är Young Pyromancer precis det kortet du vill ha. Vi fortsätter vidare till tre dropsen. Course of Crucifix, Reclamation, Sage, Eternal Witness, Click, True Name Nemesis och Dual Cast Mage. De flesta säger väl sig själva. Sage är bra att ha. Jag spelar Green Sun Zenith som vi pratar om senare. Så då är han ett väldigt bra kort. Eternal Witness, samma sak där. Click och True Name är kanske de två bästa blåa 3-drops creaturena i hela spelet. Courser är också väldigt bra mot aggressiva lekar och det ger oss redan nu två kort som ger liv, vilket är trevligt att ha. Och Dual Cast Mage, inte bara ett bra kort i sig utan är även med i en combo vi kommer att prata om alldeles snart. Vi flyttar vidare till spellsen. Nu är vi alltså inne på non-creatures. En Crop Rotation, en Brainstorm, en Ponder, en Preordain, en Ancestral Vision och en Lightning Bolt. Bolt uppenbarligen för removal, filterspelsen för att filtrera. De säger sig själva ganska mycket. Brainstorm måste inte vara med i lekar automatiskt, men den här leken har naturligt minst fem sätt att shuffla, vilket är tillräckligt för att Brainstorm ska bli riktigt bra. Crop Rotation, ett av dem, hjälper till att hitta nyckelländerna i leken. Generellt sett så brukar jag aldrig vara speciellt hypad över manabasen. Jag brukar spela kanske, om man spelar 20 länder spelar jag 18 som ger mana och 2 kanske som gör någonting annat förutom ger mana. Men jag har försökt lite mer i den här leken och hitta på någonting. Så två drops spelsen. Det är ju här en del förklaringar kommer fram då. Vi börjar med Punishing Fire. Grow of the Burn Willows. Punishing Fire är legalt i Tiny Leaders. Så jag tänker testa den kombon. Crop Rotation hjälper till att hitta Grove. Och många lekar kan inte slå Punishing Fire-låset helt enkelt. Också väldigt bra med Young Pyromancer. Eftersom man får en token varje gång man spenderar en Punishing Fire. Twin Flame tillsammans med Dual Cast Mage ger infinite många 2-2 med haste. Så det är en infinite combo leken har. 5 mana behövs plus ett target innan. Men det ska inte vara speciellt svårt att få ihop detta. Twin Flame och Dual Cast Mage är också enskilt starka kort. Vilket gör att jag är mycket mer sugen på att ha med dem i leken. Twin Flame kan ju kopiera en Snapcaster Mage. Den kan kopiera en Click. Eternal Witness, bara för value. Reclamation Sage. Det finns liksom bra targets bara ändå utan att gå infinite. Lite mer removal, Miss You Mortars. Jag gillar att ha någon form av sweeper, så jag spelar Miss You Mortars
dels som sport removal, men det är Punishing Fire Lightning Bolt som kommer göra grovjobbet där, utan den är mer tänkt som ett sexstopp. Loam för att plocka upp Grove om någon förstör den. Vi har även lite andra länder vi kommer att prata om strax. Och Sylvan Library, ett kort som jag nästan aldrig hade spelat med förrän jag testade den i en Legacy-lek och kom fram till att kortet är ju faktiskt fruktansvärt bra, så jag ville se vad det kunde göra i Tiny Leaders. Tre dropsen då. Ska vi se. Där har vi den. Goblin Assault. Ett av de bästa korten någonsin. Fantastiskt bra. Många gillar Rabble Master och så vidare, men Goblin Assault är betydligt svårare att döda och ger dig väldigt många creatures att equippa Sword of Feast and Famine på, till exempel. Många lekar har också svårt med att hantera tokens. De kör ett par removals, kanske en sweeper. Men Goblin Assault pumpar gubbe efter gubbe. Inga problem. Kör två Planeswalkers, Jay Spelleran och Dak Faden. Jay är kanske ganska självklart, dra kort och så vidare. Men Dak Faden är lite på prov. Vi ska se vad han kan göra. Jag tänker mig att i denna lista så har du faktiskt en hel del kort du inte bryr dig om att det är skada, vilket gör hans plusability ganska stark. Minus 2 tar ju en artifact, och det finns inte jättemånga, men det finns ändå en del svärd till exempel. Det finns andra equipments. Det kan finnas alltså Senseless Divining Top lär du inte få ta, men i rätt läge kan man faktiskt få till en hel del, så jag hoppas det. Ultin, ingen garanterad win, men Punishing Fire igen. Är gubbarna för stora så tar du dem istället. Verkar bra tycker jag. Och Sword of Feast and Famine. Bästa equipmenten i formatet. Tveklöst. Bättre än alla andra svärd. Bättre än alla andra equipments. Helt klart min favorit för det jobbet. Vi går vidare till X-spelsen. De sista som finns i leken. Det är en Greens and Zenith och Bonfire. Bonfire, samma sak som Missing Mortars. Rensa vägen. Fixar även in en del skada. Brainstorm hjälper till att se till att den är på toppen. Har man väldigt mycket mana kan man ju spela den för ett hyfsat högt X och sen dual caster major den också om man vill. Men det är kanske inte jättetroligt att man kommer dit. Men det finns möjligheter. Greens and Zenith, därav manadjuren. Så det finns 2 1-drops att hämta, 2 2-drops och 3 3-drops. Så det är inte jättemycket. Men det finns ett par bra hot och ett par bra situationsbundna kort som gör att jag tycker Greens and Zenith förtjänar sin plats. Skulle ha spelat en Dryad Arbor också för att kunna Zenitha för noll, men jag fick ta ett steg tillbaka där för manabasen som vi strax ska titta på är redan rätt ansträngd och jag kände inte riktigt för ännu ett land som inte tappar för mana direkt. Så vi tar oss vidare till länderna. Där har vi dem. Till vänster har vi alltså alla länder som bara producerar mana, inga större konstigheter. Det är 5 stycken duals. Volcanic, Tropical, Steam Vents, Breeding Pool och Stomping Ground. Äger tyvärr ingen taiga, så det fick vara bra utan. 3 fetchar och 3 basics. Blood Moon är ett kort ändå som man bör respektera, det hyfsat. Uppe till höger har vi länderna som ger Fired Mana men som kan ha restriktioner. Vi har Grove, Silver Falls och Hinterland Harbor. Tillsammans med Command Tower. Multifierade länder som alltså inte har någon basic land type eller annat. Och sist ut så har vi ett Wasteland. Väldigt bra att ha. Funkar bra med Loam. Och så vidare. Vi har Dark Depths, Thespian Stage-kombon. Behöver inte vara med i leken, men
I och med den så har vi Infinite 2-2, vi har Infinite med Punishing Fires och vi har mer eller mindre Infinite 2020 Flying Indestructible. För mig låter det ganska bra, måste jag säga. Det känns som att leken enkelt kan hitta de här delarna. Kanske inte alla på samma gång, men någon av kombinationerna lär man hitta. Crop Rotation hjälper till, så det ska vara lugnt. En Vesuva med, för att det är bra att ha en Vesuva. Jag i princip tog Vesuva Dryad Arbors plats, och jag ska testa om det överhuvudtaget är rätt väg att gå. Överlag så känner jag mig väldigt nöjd med listan. Det är helt klart en lek som jag skulle uppskatta att spela, vilket är tur eftersom jag ska göra det. Vad mer? Jo, just det. Ett kort som inte är med i listan som skulle vara med är Intuition. Jag har tyvärr ingen, men det hade varit perfekt. Du hittar Dark Depths, Thespian Stage, Loam. Spelar ingen roll vad de ger dig. Du hittar Punishing Fire, Grove, Loam. Spelar ingen roll vad de ger dig. Du kan hämta 3 removals. Spelar ingen roll vad de ger dig. Och så vidare. Det finns väldigt många bra alternativ. Hade jag haft en Intuition kanske jag hade spelat en mer Regrowth-effekt för att kunna hämta kortet man vill ha, Eternal Witness Regrowth till exempel. Sist men absolut inte minst så har vi ju glömt att prata om det proxade kortet som ligger här borta i 3-mana högen. Jag ska låna en bild och har inte fått den än. Så Guided Passage är kortet där. Jag måste bara testa det. Det såg hur sweet ut som helst. Kortet är alltså röd, grön, blå, sorcery. Visa ditt library. Motståndaren väljer ett creature, ett land och ett non-land, non-creature. Och de tre får du ta till handen. Och jag var lite fundersam på om Greenstone Zenith, Monoyurus-paketet och Guided Passage passar i samma lek. Vi får väl se. Men förhoppningsvis så kan man spela den så pass sent att vilken creature du än får är du nöjd. Och vilken non-land, non-creature-spel du får så är du nöjd. Det finns liksom inte speciellt många situationskort. Det sämsta du kan få är kanske en Preordain eller en Ponder eller någonting. Ancestral Vision kanske inte är jättebra att dra runda 7-8, men jag ska testa kortet och se hur det fungerar. Troligen ganska bra. Jag hoppas det. Dra 3 kort för 3 mana känns som en bra deal. Ja, jag tror det var det. Jag ser fram emot att spela leken och jag hoppas att det kommer att gå bra. Annars tackar jag för mig, så ses vi snart i match nummer 3. Svårt att inte tycka om den ljuvliga decktecken. Det är fantastiskt. En liten notis så här i efterhand. Jag valde att faktiskt switcha 2 kort och lägga in Sword of Fire and Ice i main och flytta ut Goblin Assault till brädan. Vad kan jag säga? Svärden är fantastiskt starka och något man troligen vill spela om man har möjlighet till detta. Nu ska vi inte dröja oss kvar vid denna decktech, utan låt oss se vad leken kan göra i verkligheten. Så över till match nummer 3 och finalen i dagens Time Leaders-turné. Ja, då var det alltså dags för final och jag lyckades faktiskt ta mig dit. Tänka sig. Så jag sovade Dragonclaw med mig Binkerby till vänster mot Chandra Månerött med August Vampiric Ninja Undin till höger. Vilken grudge match! Faktum är att August hittills inte har lyckats besegra mig i Tunnel Leaders, så det finns en hel del vilja, passion, vilka andra bra attribut ni vill för att vinna för August här. Dock vinner jag tärningslaget, så redan där har vi en liten vinst för mig. Låt oss se om jag kan få fram Chandra-listan också. Där har vi den. Blir ju lite skillnad nu eftersom jag även spelar matchen, så jag vet ju ungefär vad jag tänkte när jag spelade. Så vi får se.
vad vi kan skramla fram här. Jag tänker inte avslöja någonting, men uppenbarligen så vet vi ju inte lösningen på detta ännu. Öppningshanden var rätt så stabil med Punishing Fire. Kanske inte dess bästa matchup här, men det blir svårt att fylla en monoredlek utan creatures, så ganska nöjd med öppningshanden. Punishing Fire, Young Pyromancer, liknande bra kort. Även trevligt att få börja med ett basic. Tyvärr vill jag inte ha något av korten. Wasteland och Crop Rotation är båda jättebra kort, men jag har ingen nytta av något av dem i denna matchupen, tyvärr. Så August har bara Mountain Go. Jag lyckas dra Volcanic Island. Har dock inte så mycket grön mana, men hoppades att min hand med blå och röda spells skulle kunna ta mig hela vägen ändå. Utan ettdropp från August, alltid lite suspekt givetvis, har han Lightning Bolt eller någonting liknande. Så jag väljer att bara passa turen och hålla Punishing Fire uppe. Så vi får se vad som händer. En Abbot of Carol Keep är vad han sitter på och exilar ett Mountain. Så han kan inte spela det, men bra för honom ändå, troligen. Jag är dock nöjd för jag har fått ett target för min Punishing Fire och slipper bränna massa mana. Så det är väldigt trevligt för mig. Dock har jag fortfarande inte hittat grön mana, men det gör inget för jag har min Young Pyromancer och en Brainstorm redo att gå. Vill inte spela ut Young Pyromancer utan att veta att jag får en token. Det kändes inte alls bra faktiskt, så nu har vi åtminstone en garanterad token. Har dock lite tunt med svar just nu, så skulle inte alls vara ledsen om August inte spelade några creatures utan kanske spelade en Sulfuric Vortex eller något. Lite hybris att säga så kanske, men vi får se. In kommer dock Chandra, vilket var lite det jag fruktade, för om jag inte hittar något på min Brainstorm så är min enda plan att spela Snapcaster och flashbacka Punishing Fire, och det vill vi ju helst inte. Dock hittar jag ingenting, så det blir tyvärr planen. Loam kan gå, för jag har ingen nytta av Loam. Tyvärr. Wasteland kombon är jättefin, men inte mot ett en lek med runt 18 basics. Så fetcha bort Loam. Kan även hämta Tropical Island för att hitta min gröna källa. Och jag hoppas ju själv nu då att August inte sitter på en Wasteland eller något liknande. Vet inte om han äger den, men det är definitivt ett kort som en monoredlek kan spela. Skulle även kunna spela kort som Richard and Port och liknande. Så fantastiska valuen i att flashbacka Punishing Fire. Men jag ser ingen annan möjlighet just nu. Jag kan inte låta han tappa upp med Chandra och minst tre mana uppe. Så inför tre med Pyromancer och Token. Och Pyromancer är inte död än, så kanske att August inte har något svar. Mountain nummer 4 träffar ändå brädet, så vi får anta att han kan spela någonting. Och Chandra's Spitfire träffar brädet. Vi får se om han har någon uppföljare, och han har en Firebolt och säger dö till Young Pyromancer. Tyvärr, hade varit bra givetvis att få ha den i spel lite längre. Jag börjar känna mig aningen stressad för att min hand är dålig. Det är Lender och Jace. Och jag behöver göra någonting. Jag har även en Vendilion Click, så jag skulle kunna blocka Spitfiren. Men det känns lite för tidigt att göra det. Så jag spelar helt enkelt Jace Spellren för att dra ett extra kort. Och på något sätt försöka få August att tro att jag har en removal på handen. Varför skulle man annars spela ut Jace? Tyvärr drar jag Steamvent, som inte alls var vad jag behövde. Så det enda rimliga att göra i detta läge är att anfalla och hoppas att han inte blockar. För blockar han så är det ganska tydligt att jag inte har någonting att
ta ner Phoenixen med. Tvekar väldigt länge. Ska jag blocka, ska jag inte blocka. Man kan även tänka sig ett femte land från August och en flashback av Firebolt. Men han äter min snapcaster och kan förundras över hur aggressivt jag spelar, men ja. Jag väljer att spela Vesuva för som en Tropical Island för att nå dubbelgrön. Kunna spela spel som Courser of Crucifix, Eternal Witness och så vidare. Tyvärr nu så är min enda förhoppning att August antingen inte har en instant eller sorcery, eller väljer att chansa på att jag inte har en eller att han tror att jag har en lightning bolt eller något liknande. Så Ghetto Encampment kommer in. Turligt nog för mig så är den ju inte otappad, så Firebolt kan inte flashbackas just nu. Och August är djupt i tanken här. Vet inte om han har en instant eller sorcery eller vad han kan ha. Jag har ju Vendilion klick på handen och skulle kunna spela in den för att försöka blocka Spitfiren. Men det känns väldigt sannolikt att han skulle ha en instant eller sorcery. Och kunna, eller en instant specifikt, för döda klicken, och det vill jag inte. Så jag väljer hellre att vänta en runda och se om han bränner av det på Jace istället. Till slut kommer Spitfire in mot Jace. Jag vill inte blocka, för jag kan inte blocka med någonting. Så Jace tar ett. August följer därefter upp med Guttersnipe. Så inte precis den sekvensen jag hade hoppats på, men helt klart bättre än vad man kan förvänta sig från en monoröd spelare med så mycket mana. Så jag får tappa upp och kan nu välja på att plussa Jace eller bara casha in honom som en divination. Och jag vill verkligen inte ge August fler kort, så divination it is. Jag sitter nu på väldigt massa länder och en klick. Men draget från Jace sista andetag var Sword of Fire and Ice. Och boy är jag glad att jag bytte Goblin Assault mot Sword of Fire and Ice. För nu har jag en oblockbar 3-3 som äter upp Guttersnipe och jag får dra mer kort. Tappat Stevens, go! Tyvärr kan jag inte pinga ner Spitfire, men nu känns det rätt så bra. Jag har rätt så bra med liv och ett Sword of Fire and Ice som jag inte kan se hur August skulle kunna stoppa på något sätt. Han skulle kunna raisa det givetvis, men stoppa det blir nog svårt. Och gott om mana har jag dessutom. Men August har sin egna Pyromancer och det är ett bra sätt att försöka raisa ett svärd på. Uppföljaren blir en Price of Progress för 10 smaskiga damage i mig. Och helt plötsligt så är mitt life total inte jättehögt längre. August tar ju dock 2, men får samtidigt slå in för 4. Så från att legat på stabila 24 går jag nu ner på 10 liv. Så big turn för August och Price of Progress gör sitt jobb där den ska. Jag fixar också in några scrap tokens. Tyvärr hade vi inga elemental tokens, men man kan inte ha allt. Spitfire slår alltså ner mig till 10. Och jag kände mig nöjd inför August tur, och jag kände mig inte alls nöjd efter den. Men med Sword of Fire and Ice så har man ju en plan. Ancestral Vision, inte draget jag hade önskat mig. Men in med token och Pioneer Young Pyromancer. Och gratis kort till mig och ett mountain. Som tur är nu så har man ju även sin commander som jag inte har spelat in än. Jag kunde ha spelat in den pre-combat för att sno någonting. Men jag valde att inte göra det eftersom jag har klick kvar på handen och vill ha mana uppe till det. Ser lite suspekt ut, men jag vill mycket hellre försöka blocka Spitfire nu om jag får möjlighet. Det jag hoppas ska hända här är givetvis att August använder
någon spel om man har det på Yasova. Och sen helst tappar det ut sig för att animera Gito Encampment. För att det är med en safe block. Skulle han inte göra det ändå så illa tvungen att spela ut klick för att få tömma hans hand och försöka att blockera Spitfiren. Man skulle även kunna tänka sig att spela klick end of turn och equippa den med svärdet och slå, men det känns inte som att man ska lalla runt för mycket mot en monoröd lek när man ligger på 10 liv. Medan jag byggde leken så kurtade jag ner till bara Sword of Feast and Famine och bytte som sagt tillbaks in Sword of Fire and Ice som låg i brädan först. Det är helt enkelt för bra att ha ett svärd på random gubbe. Även om jag gillar Goblin Assault mycket så är den inte alltid jättebra. Och våra metan är så aggressiva att generellt sett är svårt att få ut någon value av ett kort som Goblin Assault. Så bra switch av mig där. Jag är väldigt nöjd just nu. Valde även att suspenda Ancestral Vision. Jag behövde inte göra det, men i den verklighet där August kan paja mitt svärd och i princip rensa brädet, stabilisera, så skulle den ju hinna resolva. Så det finns ingen direkt skada i att spela den. Till slut gör August sitt move och det är en Riftbolt hardcast i Yasova. Precis vad jag hade hoppats på skulle hända. Spitfiren triggar givetvis. Men nu har Gito Encampment även fritt fram. Så animering av den och swing in. Får vi väl anta. Ja, swing med Spitfire och Gito Encampment. Och jag har ju klick. Så jag får se Augusts sista kort som är Sulfuric Vortex. Och det roliga här är att även att jag ligger lågt så har jag en bättre swing nästa runda. Och jag har ingenting emot att August spelar ut en Sulfuric Vortex, så han får behålla den. Så trade och chump får behålla mitt life total högt. Men nu ser det onekligen stabilt ut. Jag kan ju även välja att ignorera tokenen, men ja, det känns bra att kunna äta upp den om inte annat. Så in för 3, panga token. Därav min förvåning att den inte kommer in förra runden då den ännu inte kan blocka, men ja, jag dödar token, drar mitt kort. January Elf, kanske inte riktigt den impact-spelen man vill ha, men det duger gott att spela en blocker plus Yasova och passa rundan. Ja, tappad Breeding Pool och sen passa rundan. August måste dra någonting bra. Det är han inte och skopar upp 1-0 till mig och Yasova. Dags för game 2 då mellan mig som spelar Yasova och August som spelar Chandra. Snabb vinst till Sword of Fire and Ice för i min favör i game 1. Så får se hur det går för game 2. Och här gör jag en sån här risky grej som man inte ska göra, men jag gjorde det ändå. Jag hade bara ett land i min starthand, men i övrigt var den väldigt stabil. Så jag chansade på att keepa det. Och drar inget land, så jag kan inte spela något turn 1. Och August har en snabb Pyromancer. Och jag brickar även land för turn 2. Så jag kan bara spela ut en Birds of Paradise och säga go. Detta gör ju August något fundersam. Men han är inte sen med att straffa mig hårt för detta. Och för typ 100:e gången denna turnering så biter Birds of Paradise i gräset för en Searing någonting. I detta fall blev det en Searing Blaze. Så Bob död, skada i mig, token och en swing från Young Pyromancer. Så känner mig inte jätteglad just nu, kan jag inte påstå. August har även en follow-up Relic of Prehenitus. Så inte riktigt vad jag hade hoppats på. Jag drar inget jättevettigt.
utan får göra den gamla klassiska crop rotation för att fixa manan. Det är ju inget optimalt play alls, men vad ska man göra? Jag kan inte bara skopa, så jag var från mitt land för att leta upp en Volcanic. August vill använda Relic innan. Volcanic är spelen jag vill ha, för jag behöver blå och röd mana mest just nu. Skulle August han vara full med länder har jag möjligen en chans. Inte jättetroligt, men man måste ju hoppas. Tyvärr är ju mitt bästa out också i det här läget Bonfire, och den har jag precis dragit. Så inte jätte förtjust över min situation. Men matchen är inte över än. Mirakel har hänt tidigare. Så just nu blir jag beatdownad av en 1-1 token, inte hela världen, men jag misstänker att det finns mer att komma. Och det gör det, Chandra kommer in, Mountain läggs in spel. Och turen passas till mig. Och jag hittar en repeal och gör den klassiska repeala din token i hopp om att hitta ett land. Vilket jag också gör, en Grove of the Burn Willows, vilket givetvis är ett av korten som skulle kunna ta mig tillbaka in i matchen om jag hittar en Punishing Fire dessutom. Tidigare under turneringen fick jag ju återkasta Punishing Fire mot den monovita leken ungefär 11 gånger, och då brukar man ha en bra chans att vinna. Chandra pingar här, vilket är ju förståeligt, för med 4 månader bör August ha en spel att spela, och jag vet ju nu att Chandra kommer att flippa. Turligt nog för mig så sitter August och funderar över vad han ska göra härnäst, och jag är inte helt med på vad det innebär. Det skulle kunna innebära att hela hans hand är länder och han funderar på att cycla Relic. Men så är inte fallet, för han spelar Flamekin Village och visar en Kilnfiend. Så röd spel har han, så jag vet inte riktigt vad han väntar på här. Men i alla fall, Kilnfiend kommer in, tappar upp Chandra, och så Chandra får pinga ännu en gång. Så småningom i alla fall. Om jag inte missminner mig helt så pingar hon åtminstone. Japp, ping igen. Och detta förbryllade ju mig givetvis, för nu knäcks Relic och jag förstår inte varför Chandra inte bara anföll, om han var rädd för en bolt eller någonting liknande. Men det hade ju hänt tidigare i vilket fall. Så en missnöjd August drar inte det han behöver utan ger Kilnfiend haste och hugger för 1. Och det är vid detta läge som jag yttrar mig om att hans Chandra även kan flippa via combat-skada. Något givetvis skulle ha väntat mig till efter matchen. För nu får ju August koll på att den faktiskt kan flippa även via vanlig skada. Och det är ju ingen fördel för mig direkt att han vet om det. Tyvärr också så sker ju detta missplayet i en match där August redan har fantastiskt goda chanser att vinna. Jag drar för min tur en Scavenging Ooze och hoppas på något sätt att August inte har någonting att döda den med. Skulle kunna hållit Negate uppe, men det känns inte direkt som en vinnande strategi mot 2 farliga creatures. Så Chandra pingar ett. Och in kommer Missive Mortars som tar hand om Scavenging Ooze. Och jag får smaka fruktansvärt mycket skada. Kilnfiend har ju som bekant triggat och Chandra får flippa upp, och nu får hon flippa runt dessutom. Så det är ännu mer skada i mig. Men som den kämpiga är jag inte riktigt död än, så kanske att jag kan kravla mig ur det här på något sätt.
Jag får åtminstone tappa upp. Och jag hittar ett island. Och passar turen. Min förhoppning nu är att kunna på något sätt blowouta med dual cast mage. Jag vet dock inte riktigt hur det skulle kunna gå till, men det finns åtminstone en plan. Så en morph kommer in och det kan jag inte göra så mycket åt. Morphen flippas dessutom och visar att det är en Ire Shaman som exilar Staggershock. Och givetvis så spelar han ju denna innan combat. Vilket inte nödvändigtvis är rätt. Man kan ju vänta också, men jag väljer att spela dual cast mage här och kopiera den för döda killfiend. Det är trots allt det enda jag kan göra för att spara massa skada. Och Staggershocken träffar mig och gör massa skada. Och kommer dessutom att komma tillbaka. Chandra tar däremot hand om min dual cast mage, tyvärr. Inte mycket man kan göra åt det. Och nu har jag Bränn på väg in, en farlig gubbe, en planeswalker, en aktiv valakut att på något sätt hantera med mina tre länder. Drar dock mitt fjärde, så kanske, kanske. Väljer att inte spela ut Hornet Nest heller för att inte visa att jag har den. Jag får passa turen och på något sätt hoppas att August brickar totalt. Inte för att det är möjligt, men på något sätt kanske han kan göra det ändå. Men han lägger mounten och det avslutar mig och vi får gå till ett game 3. Dags för det avgörande gamet då mellan mig, Binkaby, som spelar Yasova mot August som spelar Chandra. Även denna gång hade jag en enlandshand, men jag valde att mulla denna gång. Eftersom handen i övrigt var svag och då finns det ingen vits med att keepa. I övrigt så gillar jag min sexa. Det är inte den bästa i hela världen, men den har några av de bättre korten jag skulle kunna tänka mig i matchupen, som en Courser till exempel. Det den inte har är rätt färg på manan. Och därav min end of turn fetch här för att spela en brainstorm och försöka få igång någonting. Jag är absolut inget fan av att brainstorma end of turn utan att kunna shuffla, men i hand har jag Wasteland och inget mer land, så jag måste på något sätt få någonting att börja hända. Så Brainstorm går från en bra kortdragspel till en glorifierad cantrip, men vad ska man göra? Här är jag väldigt sugen på att slamma Goyf. Jag tänker spela Wasteland Goyf, men Goyf är bara en 2-3 tyvärr. Och det betyder att ett kort som Lightning Bolt kan döda den, och det är jag inte sugen på. Så tappad Stomping Ground. Om August har ett Haste Creature så är det ju tråkigt, för då kan jag inte spela Bolt den här rundan. Men jag kan tappa upp Bolta och spela Wasteland för att maximera manan och minska skadan jag tar. Så nu kommer Goyf ut och är en 3-4, betydligt säkrare än om den var en 2-3, då skulle Lightning Bolt, Searing Blaze, whatever, döda den. Nu som en 3-4 utan Sorcery i graven känns det betydligt bättre. Inte helt fel att ha Wastelander heller för att ta bort Flamekin Village. Inte för att jag vill gå ner på mana, men det kan vara värt att göra den då. August hittar en Shrine of Burning Rage, vilket jag faktiskt är helt okej med, för jag har Reclamation Sage på handen. Jag vill dock inte spela den här rundan.
utan jag vill göra annat först och vänta till en turn då August tappar ut sig för att försöka göra någonting bättre. Som tur är för mig, jag har inga fler länder på handen, så träffar min Corsair ett land och överst visas en Twin Flame. Och det är här jag måste be om ursäkt för glanset, för att det finns ju ingen människa som kan se vad som finns överst på mitt library. Men det är en Twin Flame just nu i alla fall. Så som det ser ut så skulle jag kunna tänkas missa land drop nästa runda, och det är ju inte optimalt alls. Saknar även dubbelblå, så jag kan inte spela Jace som jag har i handen, men överlag så är det här en relativt bra start. Jag har en Corsair som troligen är mitt bästa kort i matchupen, Goyf som är en hård beater, och jag har hyfsat god mana dessutom. Price of Progress kommer givetvis göra massa skada som vanligt, men det finns ingenting jag kan göra åt det. Speciellt inte när jag inte har kunnat fetcha basics. August landar sitt fjärde land och en Monster Swift Spear gör sitt intåg. Och det är ju alltid lite speciellt att spela mot, för skulle den anfalla och jag blockar så är Random Bolt nog för att ta ner Corsair. Och August vet detta, så även om han inte har någon så är det här en väldigt safe attack, för jag har ingen som helst vilja att blocka. August funderar lite, representerar någonting kanske. Jag tar dock bara ett. Och August väljer därefter att läsa lite på min Twin Flame för att se vad det är. Och det visar sig att August har en Dual Cast Mage på handen och hoppas kunna gå Infinite när jag spelar Twin Flame. Som ju är en combo. Twin Flame, Dual Cast Mage gör Infinite många 2-2-or. Så August väljer att hålla 3 mana uppe, vilket jag tror är för att använda Shrinen om det behövs. Så jag kan inte spela Reclamation Sage eftersom han har mana uppe. Och August hoppas jag ska spela min Twin Flame för att komba loss. Minuset med den kombon är dock att de försvinner end of turn, vilket August har missat. Inget land på toppen, så jag kan spela Yasova eller kan jag spela en Preordain och hoppas på att träffa. Problemet här är nu att jag träffar Dark Depths. Och lämnar jag den på toppen får jag inte dra eller spela den med Corsair, så då måste jag lämna Birds of Paradise också, och det vill jag verkligen inte göra. Ge han ett bra target för Searing Blood och liknande. Så jag väljer att keepa Dark Depths och dra det, så att jag åtminstone får göra ett land drop oavsett vad som ligger på toppen. Jag måste även visa vad det är på grund av Corsair. Så visa att det är en Dark Depths. Och överst ligger en Repeal för de som inte hann se det. Så in med Dark Depths. Vilket skulle betyda att en Crop Rotation eller en Thespian Stage skulle kunna ge mig en Marit Lage. Och hon är väldigt svår för monoröd att slå, om vi säger så. Så här funderar jag mycket på om jag ska wastelanda eller inte, och jag bestämmer mig till slut för att göra det. Jag har ingen nytta av att spela en Twin Flame i Goyf bara för att få in lite mer skada eller liknande, så det kändes inte rätt. Och jag sova vill jag inte spela ut förrän jag kan aktivera henne samma runda. August funderade på att göra något där, vet inte vad, men inget händer nu. Så nu är det min tur att gå på offensiven, vilket givetvis alltid är en skön känsla när man möter monoröd. End of turn kommer en Magma Jet. Så det var det August tänkte använda manan till, vilket han också kom på inte skulle spela någon större roll. Så helt korrekt gjort där. Så just nu är brädet alltså en stor Goyf plus en Corsair för min del och en Shrine plus Monastery Swift Spear för August. Så relativt jämnt, troligen en liten edge för mig. Speciellt bra är att jag kommer dra Repeal, vilket gör att jag har 2 svar på Shrine of Burning Rage om jag skulle vilja. Repeal är ju även bra om August skulle spela in Chandra, för jag kan låta den flippa och sen
repeala den för 1 eller 0. Rättare sagt, vilket givetvis är mana-effektivt och kanske inte den bästa valuen, men mana-effektivt i alla fall. Förhoppningsvis är det något som August inte själv tänker på, vilket kanske kommer ge mig en bra turn framöver. Man kan ju alltid hoppas. Men för övrigt så är det här en optimal start för min del, och från en multisex kan man verkligen inte begära mer. Snabb Goyf, ta hand om första hotet, och en aktiv Courser som har fått gaina lite liv och dra något extra kort. Inte allt för många dock, endast ett hittills, men in kommer Chandra. Misstrigger på shrinen denna gången, tyvärr. Inte för att det kommer spela någon roll eftersom Sagen kommer att förstöra den förhoppningsvis, men så är det. Repeal till handen och jag revealar Sulphur Falls. Så nu är jag väldigt glad. Och efter det så har vi Hornet Nest. Tror jag i alla fall det var. Det är svårt att se för glansen. Och jag har ju även Twin Flame på handen, så jag har en liten svag förhoppning om att få dra Dual Caster Mage och komba loss, vilket jag inte fått göra hittills. Ja, jag väljer att spela in Sage nu när August har mindre mana. Och detta gör August inte glad alls, eftersom Shrine, helt korrekt analyserat av honom, är en väldigt stor del i om han ska vinna matchen eller inte. Dock så får han ju nu behålla Chandra, och jag kunde inte göra så mycket åt det med korten jag hade på honom. Jag kunde repealat den endast och inte göra någonting annat, men om August vill spendera massa resurser för att flippa den, så var det okej med mig. Tyvärr gör ju August nu ett av sina legendariska plays, sina signature turns, vad ni vill, där han på något magiskt sätt lyckas göra mycket mer än vad man förväntas kunna göra. Han funderar dock länge på om det är värt att göra vad han ska göra, vilket är fullt förståeligt, för hans läge just nu är inte superstabilt. Dark Depths ligger och väntar på sin kompis. Jag drar extra kort varje runda. Gainar liv, har en Goyf och så vidare. Som nu är en 5-6 eftersom Shrine har gått i graven. Vi får se. Själv väntar jag ju på att få använda min repeal. Jag antar att någon form av combo kommer som flippar Chandra. Jag hoppas dock att kombon inte involverar att mina gubbar dör allihop, för det vore tråkigt. Så efter väldigt lång betänketid, vilket är förståeligt, återigen visar August att röda lekar faktiskt kräver någon form av tankeverksamhet. Det är inte bara att kasta brännspels och se glad ut, utan man måste faktiskt planera sina turns. Det är väl därav de episka turnsen kommer också, för hade de varit lätta och fundera ut, så hade ju fler folk gjort dem. Till slut väljer August bara att passa turen, så det var inte den runda jag tänkte på. Det kommer väl senare. Jag hittar dock en Wooded Foothills, är jättenöjd med detta, och revealar Scalding Tarn på toppen. Inte riktigt vad jag hade önskat mig, men man kan inte få allt. Faktum är att jag är jättenöjd att August passade rundan med 4 mana och inte göra någonting. Inte ens en fake-attack med Swift Spear som hade indikerat att han hade en brännspel indikerar ju nu att han inte har någon, vilket jag är väldigt glad över. Jag skifflar in Goyf och August tjumpar med Monster och Swift Spear, vilket gör mig jättenöjd, för nu har jag segervittring. En monorädd spelare som tjumpar, det måste vara bra för min del.
Jag väljer att ta en titt bara för att försäkra mig om att Chandra har noll i converted mana cost när hon har flippat. Men jag kom på mig själv med att titta lite för snabbt, så jag ställde frågan om det var minus ability som gjorde damage i creatures för att försöka mörka vad jag tittar efter. Nu har jag dock hittat min andra blåa, så jag kan spela Jace. Och det är ju inte så att man vill ha Scalding Tarn, men ja, jag skulle inte få spela den med Corsair i alla fall. Så överst nu ligger en Snapcaster Mage. Så jag har förmågan att hämta blott om jag behöver repeal just nu, som jag kan spela för 0 eller 1. Men ja, helst inte, eftersom jag vill dra Snapcaster om det är möjligt. August kommer så nära ihåg att pinga för 1. Drar och hittar mountain nummer 5. Och det var därför det tog så lång tid för han att tänka föregående runda. För han saknade nämligen en mana för att göra sitt play. Så vi vet att August har suttit med dual caster mage hela tiden och velat twin flama den, men det har han ju inte fått någon läge till. Så i svar på Chandras trigger så kommer August att pinga med henne. Och Searing Blaze targetar för övrigt Goyf, vilket får mig att anta att det finns någonting mer som kommer. Medan Searing Blaze fortfarande är på stacken spelar alltså August ut dual caster mage, vilket mer eller mindre gör att jag förlorar Jace, Goyf och tar 3 och Chandra flippar. Så rätt bra utdelning för 5 mana får vi nog ändå påstå. Ja, så August hade ju hoppats på att gå Infinite med min Twin Flame och sin Dual Caster Mage, vilket hade funkat, men han hade inte kunnat göra så mycket med dem. Så Goyf dör, Jace dör och jag tar 3 damage och Chandra flippar. Plus att jag givetvis tog damage från Chandra. Så en big turn för August, något som har blivit nästan en signatur, enligt mig i alla fall. Behöver inte alla hålla med för det. Det jag hoppas innerligt nu är att August ska använda Chandra till att pinga mig endast. För då kan jag bara gå in på Chandra och äta upp henne. Men han bestämmer sig för att det inte är fallet. Utan han vill pinga ner Reclamation Sage, tyvärr. Så han lyckades nästan göra det jag var rädd för, att sweepa runt hela mitt bord. Men jag fick behålla min viktigaste pjäs, enligt mig, vilket var Corsair. Jag förstår valet att ta ner Tarmogoy, för att som en 5-6 finns det inte mycket rött kan göra för att döda honom. Detta lämnar ju dock mig i läget att kunna dra en Dual Caster Mage eller en Thespian Stage för att komba loss ordentligt. Även en Punishing Fire vore bra. Överst på toppen hittar vi en Grove som jag får spela in, vilket jag är glad för. Och sen har vi Thespian Stage överst. Så valmöjligheter finns definitivt. Jag skulle kunna spela in Yasova och fetcha bort Stage för att ta Dual Caster Mage och bara hugga. Döda Chandra och slå för 6. Jag vill dock väldigt gärna ha Thespian Stage. Så jag väljer att göra det playet jag hade sett ut från början, vilket var att repeala Chandra. Mer eller mindre samma resultat, förutom att jag nu har en Marit Lager token på väg in. Time börjar även bli en faktor, så jag vill gärna ha mitt största wincon om det är möjligt. Så jag har fortfarande mycket mana kvar. Jag kan tyvärr inte spela ut stage när rundan, eftersom jag spelade Grove från toppen. Finns dock ingen annan vettig linje man kunde ta hit. Jag kunde dra ett kort först innan jag spelade ett extra lön med Corsair, men det skulle bara vara bra om stage låg där. Så det verkar inte vara en vinnande strategi. In med Corsair, jag har ingen
lust att blocka i alla fall. Och följa upp med en Hornet Nest. Detta cementerar ju givetvis marken. Om August vill hugga in så får jag massa tokens. Vill han döda den får jag massa tokens. Och vill han ignorera den så får jag behålla mitt liv, så jag är nöjd vilket som. August har 3 mana. Spela en Morph, vilket jag vid det här laget antar är Ire Shaman. Vilket det är. Den flippar upp. Exile översta kortet som är ett Mountain. Maximal payoff får vi väl ändå anse det vara. Hade det varit en spel för 2 eller mer hade han inte kunnat spela den så. Dock är jag ju väldigt nöjd med denna runda eftersom den inte genererar någon skada mot mig alls. Vilket förstås känns väldigt bra när man har en Marit Lager på väg in. August funderar länge över om han ska hugga in och ge mig mina insect tokens eller inte. Jag vet inte vad planen är annars för att förhindra detta, men han väljer att inte göra det i alla fall. Så jag drar min ponder, överst ligger Eternal Witness. Vilket jag blir väldigt besviken över att jag inte får dra extra länder. Men jag har ju redan landdroppet klart för rundan så det gör inget. Thespian Stage kommer givetvis in. Och det finns ingen större vits för mig att göra någonting. Jag behöver bara se till att jag har mana kvar för att aktivera Stage. Detta lämnar 4 mana uppe, men finns ingen anledning att spela något. Time callas här och August förklarar att antingen så vinner han den här rundan eller så förlorar han mot Marit Lager. Det är de 2 alternativen som finns. Och jag vet faktiskt inte vad det skulle kunna göra. En instant threaten plus en fling skulle ju kunna vara en grej. Ja, det där är time pedestalen. Men vi är ju inte på time runda 1, vi är på time runda 0. Vilket är en stor skillnad. Så marken är rätt så tjock att komma igenom för August gubbar. Och jag har rätt så gott om liv, så en behövs en rejäl runda här till för att kunna bränna ut mig. Den traditionsenliga trudelutten med att dunka korten i brädet brukar tyda på att man försöker att hitta den där sista omöjliga vägen. Men August har inget och tackar för god match, och detta betyder att jag, Binkeby, vinner turneringen med 3-0 och den här matchen med 2-1. Ja, då är matcherna alltså slut, och har ni orkat titta så här långt så är jag väldigt nöjd. Jag tänkte att vi även skulle gå igenom slutstandings och titta lite på hur lekarna placerade sig och ja, vilka lekar som gick bra, vilka som gick mindre bra och så vidare. Så vi vänder blad och avslutar med att kolla över slutstandings. Ja, så här slutade alltså turneringen och lekarna som var med. Överst landade alltså jag på starka 9 poäng med Yasova. Förutom det jag tog upp i decktäcket så Domri Rade hade varit ett bra kort att ha tillgång till också i leken. Men överlag är jag väldigt nöjd med hur leken presterade. Tyckte den var fantastiskt rolig att spela, och som vi diskuterade efter sista matchen var en väldigt svår lek att bräda mot, för den har mycket på gång. Den har inf-combos, stora indestructible flyers, tokens, beatdowns, kontrollelement. Så det fanns mycket där som var positivt.
På andra plats hittar vi alltså Chandra och August som spelade finalen. Tredje plats har vi Breamass, spelas av Christian. En budgetlek, helt klart. Förutom Breamass finns det inte mycket kort i leken som kostar pengar. Man kan tänka sig kort som Richard and Port, Wasteland, Stoneforge Mystic plus Svärd hade varit bra. Men Christian äger inte dessa kort utan spelar andra kort istället och gör detta på ett väldigt övertygande sätt, som poängen också visar. På fjärde plats hade vi Maga Traitor to Mortals, spelas av Fredrik som var med i andra feature-matchen. Leken är egentligen ett projekt av August som landade på andra plats också, men han har överlåtit leken mer och mer åt Fredrik. Den leken saknar inte jättemånga kort som man skulle vilja ha. Det är väl framförallt Dark Confidant man skulle vilja se där. I övrigt så är leken väldigt stabil och som monosvart brukar vara full med removal, full med discard. Väldigt frustrerande att spela mot. Mind Shatter till exempel är inte jätterolig att få på sig. Femte plats har vi Tuk Tuk, spelades av... se vad jag kan hitta den här. Tuk Tuk spelades av Anton, vilket var den spelare jag mötte i match nummer 2. Och låt oss säga True Name Nemesis plus Svärd är väldigt bra mot Goblins. Även detta är en extrem budgetlek givetvis. Visserligen har den kort som Lightning Bolt och så vidare, men saknar andra röda staples man kanske skulle vilja ha. Säg Pile Driver, säg Warchief och så vidare. De stabila goblinsen finns inte. Även här skulle Wasteland och Richard and Port vara bra troligen. Så stark insats ändå. Sjätte plats har vi Alexei som också spelade Yasova. Han spelade dock mer som den generella massan tycker man ska spela, med bra interaktioner med Yasova, vilket inte jag gjorde. Kort som Fling, kort som Hour of Need och liknande. Du snor deras gubbar, gör om dem till någonting så att du får behålla dem. Väldigt intressant leklista och jag hade hoppats på att få möta den, men så blev inte fallet. Sjunde plats har vi Farrakia, God of Affliction, som spelades av Axel. Vet att han funderade på en annan commander. Även här ser vi ju förstås att det fattas vissa staplekort man hade hoppats på skulle hitta i en sån här lista. Men det spelar ingen större roll, för alla kan inte ha alla kort hela tiden. Utan för vår första turneringen får man nog ändå vara väldigt nöjd med denna insatsen. Så bra jobbat. Sist men inte minst hade vi Jonathan som också spelade en Anax och Smedelista. Dock långt ifrån likadan som den lista som August har pilotat till stor succé hittills. Denna lista är mer åt value-hållet och betydligt mer all-in på den aggressiva planen och har inte så mycket... att falla tillbaka på. Det den vinner då på då givetvis är att den är snabbare. Men det har upptäckts att det är ganska svårt i Tiny Leaders när man har 25 liv och alla spelar billiga spells. Så bra försök. Tweaka leken så kommer det säkert att funka bättre nästa gång. I övrigt så tackar jag för mig härifrån Kalmar och hoppas att ni har haft en trevlig stund här med våran Tiny Leaders turnering och i övrigt så önskar jag en glad sommar och hoppas på att vi får lite fler soltimmar nu på sensommaren än vad vi fått under högsäsongen. Så tack för mig, Binkaby, och hoppas att ni vill titta igen nästa gång vi gör någonting.